nykomre. Herregud, ligger han ner och jobbar? God stol har han, ja. Hallå, det är Edvin. Sälja. Ja, jag kan inte köpa något, för det är inte jag som köper. Det är Sture Fisgris som är chef. Jag är frisk. Jag skäms för detta. Oh my god, det här var inte roligt. Spritmissbrukare. Vem har druckit upp all whiskyn? Är du rädd för att tjockna till så har jag blackjack. Sing high, sing high, sing high, sing high.